Välkomna till korsordskul nummer 3. Sindula, hej uppe. Hej. Hon heter Camilla Stenman. Och hon heter Ilse Nynäs. Och ikväll så har vi det riktigt mysigt här. Vi sitter som ni ser vid en brasa och vi ska småningom börja grilla korv och vi ska ha det riktigt mysigt här med goda vänner. Och de här goda vännerna, det är sådana som också medverkar i vårt korsordskul. Ni har säkert sett dem många gånger. Först har vi här, längst till vänster, så sitter Kati Strang. Hon är ganska ofta med. Hon ska tillverka korv, eller hon ska tillverka den. Sen i mitten där uppe, där sitter Marco Kangas. Och han spelar nu och då i våra korsordsprogram. Och sen här bakom mig, lite snett bakom mig, så sitter Raina Sundqvist. Honom känner ni säkert igen som Elof och Paavo och så vidare. Och det här, han spelar ju ofta gitarr i våra program. Och ikväll ska vi som sagt ha det riktigt mysigt och trevligt här. Och sen blir det som sagt korsord också. Och ni ska ju fylla i det där korsordet som förhoppningsvis finns idag i dagens IT. Och sen ska ni skicka in dem till Larsmonär TV. Postrestante 68570 Larsmo. Eller så kan ni föra in den till kommungården. Till Larsmo Nätet. Och nu är det dags för det första ordet. Och det är ganska långt. Det är 10 bokstäver. Det är någonting som är aktuellt så här på hösten. Och ni kommer att få se en sketch. Och någonstans i den där sketchen så finns det där ordet som ni ska fylla i. I nummer 1, 10 bokstäver. Nå, Gåste. Hej, Ipe. Nå, vi är till stan och köper. Nej, men nu vet jag hej. Men då? Nå? Är du din nymodighet? Nymodighet? Vi tror ju låg. Man ska stora och man ska löka, tycker du. I skafferi, kanske? Eller? Kom ju ha ett här. Ska du skåda på? Ja, men... Går vi efter det, för jag dör av nyfikenhet. Hörru, Gost. Vi ska ju skåda på, det var nog kul. Ja, det var nog skall. Hurra! Synd nu. Jag ropar högt och du ska ta hit. Ja. Det är så stor och tung. Ja, jag stängde det, det var kallt. Jag eldade hela eftermiddagen. Ja. Va?
Jag kunde inte hålla mig. Jag måste nog komma och skåda vad du har handlat åt då. Skåda. Nu är jag grann. Nå, du nu inte kunnat ta honom lite bussigare i färgerna. Har du någon färg än inte? Men nu är det var nog kul, jag ska säga det så. Har du köpt en lampa? Ja, jag ska nog vara åt det. Men jag vet inte. Ja, nu förstår jag mig på. Ja. Vi ska bara in nu. Ja. Varifrån kan det slaget du ska? Jo, det har beställt. Skåda. Jag ska skåda. Ja. Ja. Men vi ska måste få in. Ja. Ja. Ta nu hit då! Stå till dig och glöm! Mm. No. Ta dig själv! Ta dig själv! Ta. Du säkert! Du torkar! Bära inte ryggen av det! Gust! Jag måste ta hit i dörren! Det är bäst! Vad är det här för sladd? Det här är
det? Jag gör nog vad det är jag. Jag har inte sett någon förr. Vad skulle det här kunna vara? Ja, sa det inte någonting om det i handelslaget? Vad tror du då? Nej, det här för vi nog tillbaka. Vet vi nog på det här vi? Vi kan ju skåra på det. Vi kan ju nog ha mjölkhinka på det om vi vill. Det var bra idé, Gust. Hurra, hurra, hurra idé. Det var alltså ord nummer ett som ni såg i rutan. Och det fyller ni då alltså i. Där det var 10 tomma rutor. Sen blir det på, som ord nummer 2 är det 5 bokstäver. Där beger vi oss nästan ut i vilda västern, eller vad ska man kanske tro om den här flickan. Vad tror hon egentligen den här flickan på bilden att hon gör? Skriv dit det som hon tror att hon gör. Det var ganska bra på. Ja, ni ska komma ihåg att skriva i presensform i ordet. Vägen den var mycket lång och ingen har jag mött. Nu blir kvällarna kyliga och sena. Kom trösta mig en smula. Ska det där föreställa ord nummer 3? Ja. Och så? Jag gör det där som man gör innan man gör så där. Ja, det där ja. Mm. Som ni såg så finns det mycket av det som man ska lägga som ord nummer 3. Och kämrande var aldrig havgaven. Trösta! Vi vet ju alla att Reiner kan sjunga. Men vi har en annan att sjunga den här fina, fina. Så kämrande var aldrig havet. Och det blir då ord nummer 4. Och där ska ni skriva. Kompositörens, textförfattarens förnamn, 5 bokstäver. Aldrig så
är det dags för dans. Men vilken dans är det som det är frågan om? Det ska ni skriva in vid nummer 5. Och det är 5 bokstäver. Och ni ska bara titta på stegen, för att nu ger vi in en musik. Sången som vi sjöng just lite av. Men den här flickan som sjunger, ni ska inte skriva hennes namn som ord nummer 6, utan den artist som vi är vana att höra sjunga, denna Claes Göran, hennes riktiga efternamn ska ni skriva som ord nummer 6. Är du kär i mig ännu, Claes Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar och har kvar mina känslor för dig. Varför skriver du aldrig, Claes Göran? Varför skriver du aldrig till mig? Vid en emigration till Amerika fick jag lov komma efter till dig. Men det är 15 år sedan som senast du skrev, så nu börjar jag gå och vänta på brev. Är du kär i mig ännu, Claes Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar och har kvar mina känslor för dig. I Amerika så tänkte du starta en fabrik för att göra pastej. Men till det fordras pengar, Claes Göran, och de lånade du av mig. Kanske tvekade jag lite, men natten var ljuv, och det är det som du som kärlek tog skruv. Men är du kär i mig ännu, Claes Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar och har kvar mina känslor för dig. Att du tog mina möbler och kläder när du åkte, Claes Göran, var bra. För då kan du ju börja möblera och jag slipper besvär, som du sa. Men du måste nog lämna tillbaks min madrass, för där har jag ju både bankbok och pass. Men när du ser i mig ännu, Claes Göran, har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar och har kvar mina känslor för dig. Det går rykten på bygden, Claes Göran, att du skulle varit synlig i stan. Men det där har jag hört 15 år nu, och ibland flera gånger om dagen. Om jag bara förstod varför breven till dig, till Amerika, kommer tillbaka till mig. För du är kär i mig ännu, Claes Göran. Du har väl kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar och har kvar mina känslor för dig. Sen det sjunde ordet, det sjunde och sista i vårt korsordskur. Där ska ni få se ett
Bilrally, ett spännande bilrally. Där ska ni titta noggrant på den där lilla bilen som kör där. Och tänka på det land som bilen kommer ifrån. Och det landets huvudstad ska ni skriva in där som ord nummer 7. Blev det svårt? Bilen, från vilket land kommer bilen? Tänk på landet och landets huvudstad. Skriv in det där. Vi har det bra. Vi är bak i bilen och vi vill hänga med om dag. Följande deltagare vid specialsträcka nummer 37. Förare Jukka-Pekka Mutanen och den här Kari Äkänen. Han är kartläsare. Vi står nu och väntar här om vi skulle börja få syn på dem. Ja, där kommer de. Kommentar med Jukka-Pekka Mutanen och den här Kari Äkänen. No, hur känns det nu? Well, att Karis running very good this time and but the gearbox is not too good because you know the changes is not too good for the driving in these conditions in Finland. Ja, och jag hörde att ni körde ut där på specialsträckan nummer 37, att ni körde ut med bilen. Yeah, that was a bit of painful because you know the coffee thermos that we use here in the car and we have not he had his hands full and we cannot take the coffee, you know, the lid off and then I had to use both my hands and car went in the bus. Ja, tack ska ni ha. Ja. Thank you. Och här slutar sändningen från Jyväskylä storrallyt. Sportti sportti. Katsu utelias. Och det där rallyt var ni såg den där bilen som var från det där landet vars huvudstad ni skulle skriva in som ord nummer 7. Alltså det där var det sista ordet i vårt korsordskul den här gången. Och ni har säkert klarat av hela korsordet, hoppas vi, och fått oss här alla. Så och att ni skickar in det, det hoppas vi också. Och vart ska man skicka in det? Till Larsmo Nään TV, postrestante 68570 Larsmo. Eller så får man in det till kommunalgården till Larsmo Nään TV. Och vi får önska en lycka till.